Sen klippte vi bort det. Nej, är det bortklippt? Ja. För det fick inte Efter 4 säsonger blir succéserien Bonusfamiljen nu långfilm. Och den 2 december är premiär på Vita duken för Länge leve Bonusfamiljen. För Nyheter 24 berättar manusförfattare Moa Herngren om de bortklippta scenerna. Och Frank Dorsin, som spelar Eddie, avslöjar vad för typ av gnabb som uppstår hemma hos hans kända föräldrar. Hur länge ska man kämpa för sitt äktenskap egentligen? Ja, men det är en bra fråga. Jag tror liksom att för många människor, och som det är för Lisa och Patrik, så är det att de har investerat väldigt mycket tid och känslor i det här äktenskapet och i familjen. Så att det är väl liksom det som de brottas med. Det finns väl liksom inget bra svar. Det kan ju vara ganska svårt också att känna när det kostar det mer än vad det liksom ger. Ja. Så att det är väl liksom det som de och många andra brottas med. Mm. Den eviga frågan. Ja, jag tror ju att det vi ser i Bonusfamiljen är ju liksom, det är ju ur liksom den värsta, det värsta som kan hända. Alltså det maximala antalet problem som kan uppstå. Liksom. Ja. Och liksom så man kan se, vad jag skulle säga så här, att Bonusfamiljen är ju verkligen, det är liksom botten av det blir inte värre än så i en bonusfamilj liksom. Så att det kan nog bara gå uppåt därifrån liksom. Så jag tror att man behöver inte kämpa lika mycket som de gör, men ändå kriga för det liksom. Men, kan man förlåta otrohet? Ja. Eller ja, säger jag. Nej, men jag tror att det är också en väldigt individuell fråga. Det är ju verkligen så här, det finns ju jättemånga människor som klarar och kan förlåta otrohet. Och sen finns det ju många som försöker. Men man kanske också vill förlåta otrohet. Mm. Men att det inte alltid man innerst inne ändå lyckas förlåta. Så det där, ja, det är också en sån här är nästan en omöjlig fråga att besvara. Det finns många svar. Eller vad säger du? Ja, men mitt första instinkt är ju bara så här, nej. Det, alltså, om man är gift och sådär och sen vänstra liksom. Alltså det skulle jag nog inte säga är så förlåtbart liksom. Men alltså det finns ju olika situationer liksom. Alltså om det är så här en hämndgrej. Mm. Att såhär, men du gick med liksom han, men då går jag med här. Så här, det är någon så här hämndgrej. Som vi ser i Bonusfamiljen. Mm. Lite sådär. Då kanske man kan liksom kompromissa eller såhär, komma överens om någonting sånt där. Men annars så skulle jag säga att det är en omöjlig fråga att besvara. Ska man berätta eller inte? Ja, men det tycker jag. Det är ju det vi ser också nu i Bonusfamiljen. Det är ju att man går och ältar saker liksom. Och det gör saker 10 gånger värre. Alltså jag skulle säga att det är bättre att bara lägga alla korten på bordet. Så kan man prata om det liksom. Ja, precis. Men det är ju också så här, det kan ju vara så att om man berättar om en otrohet, då kanske det är kört. Ja. Ibland så är det lite så här, för vem skull berättar man? Ja, just det. Ja. Och för att den som har varit otrogen kanske inte klarar av att gå med den här hemligheten. Ja, precis. Men det är inte säkert att man gör den andra personen en tjänst genom att berätta det alla gånger. Så att, men jag tycker också, jag är så tråkig, men jag tycker också det är så här, från situation till situation. Ja, men det är klart, jag håller med dig ändå, Frank, att grundkänslan är att man vill kunna vara ärlig. Liksom. Ja, precis. Ja, men det är ju om man, fine, om du klarar att gå och bära på den känslan, liksom, så visst, behöver du inte berätta. Men generellt, det bästa vore ju om man bara pratar ut om det, liksom, skulle jag säga. Vilken karaktär identifierar ni er mest med? du får börja. På ett sätt så kan jag identifiera mig lite med alla karaktärer. Alltså det finns något hos alla som jag kan känna igen mig i. Sen är jag är nog lite mer en Lisa av en Patrik än en Patrik. Så det skulle jag säga att det är väl den som ligger närmast kanske. Ja. Alltså det är ju tråkigt att säga Eddie. Det är det ju. Men på senare tid så har jag, jag gillar ju Eddie. Alltså han har ju vuxit upp och han hänger med mer och han vet vad som är rätt mer och mer. Liksom. Alltså han hänger med i diskussionerna och så här. Men annars så, jag tycker ju Patrik är ganska
Alltså skön är han ju inte, han är inte en skön snubbe. Men han vet ändå vad som är rätt och han är ändå ja. Såhär, det går bra för honom, alltså man ser att det går bra för honom i livet. Han kommer klara sig för han liksom vet livets regler och sådär. Men annars så, alltså jag måste ju säga Eddie faktiskt. Ja, men jag måste göra det. Ja, nej men jag tycker han är, nej men jag gillar Eddie faktiskt. Länge leve bonusfamiljen spelades in i Falun-trakten mitt i kalla vintern. Och de låga temperaturerna var inte helt lätta att handskas med alla gånger. Ja, jag tyckte liksom lite synd om alla skådespelare ja. Och Felix. Jag satt ju tryckt bakom tangentbordet så ja. Jag behövde ju inte frysa. Ja. Men det var han skickade någon bild från en så här igenfrusen bajamaja på fjället. Ja, precis. Som, bara, hade frysit, just ja, det. Som hade frysit sönder. Liksom. Ja. Det var bara så otroligt ja. Snorkallt ut. Men jag måste ge cred till Felix dock för han kom så, alltså hans kläder, han, ja. Han var så... Han var väl förberedd. Ja, han var riktigt preppad. Men jag tänker på en sak som jag vet, det var ju som jag pratade med Felix om. Det var ju när jag hade en ganska jobbig filmdag när film utomhus filmade när det var jävligt kallt och det var mycket, det var liksom, det drog ut på tiden då de här snömaskinerna på nyårsfesten när Patrik ja, ja, ja. Och det blev liksom väldigt sent och det var en jobbig kväll som jag förstod det. Ja. Och sen klippte vi bort det. Nej, är det bortklippt? Ja. För det fick inte, det liksom, ja, man, det var massor med anledningar som gjorde att inte det funkade eller passade in. Ja, men det där när jag kommer ut och bara... Ja, precis. Så det är så någonting som är ganska... kostsamt och jobbigt just som det. Sen ja. Blev ja, men det var så här nattning, det var liksom ett på natten, det var så här, de hade kört in en stor fläkt som bara skulle spruta snö. Ja, och ni skulle inte ha så mycket kläder ja, på er. Exakt, liksom för alla här... kom ju inifrån. Patrik och Erik stod och gråter och jag skriker över hela gård liksom. Det, bara, ja, det var ingen liksom liksom den ordning. Gjorde ni helt i onödan. Ja, det gjorde vi helt i onödan. Tack. Ja. Ja. Sorry. Nej. 17-årige Frank Dorsin har gått i sina föräldrars fotspår när det kommer till val av karriär. Han är nämligen son till skådespelaren Henrik Dorsin, mest känd för sin roll som Ove Sundberg i Solsidan. Och inte nog med det, hans mamma Hanna Dorsin är också skådespelerska. Du har ju också föräldrar som är skådespelare. Precis. Vad har du fått för råd av mamma och pappa inför din karriär? Ja, det har inte varit så himla alltså, mycket så här råd. Jag har fått ett råd som jag håller mig till än idag. Och det är ganska simpelt i och för sig. Men det är ju att, för min pappa sa till mig att så här, håll fötterna på jorden, för fan. Liksom, alltså, man får inte flyta iväg i den här världen av lyx, eller vad man ska säga. Att man blir given kläder och man blir sminkad, så här... Att man blir servad liksom. Och sen så att folk förhåller sig till en på en filminspelning liksom. Och man får inte liksom flytta iväg i det utan man ska fortfarande komma ihåg sina rötter och vad man var en gång liksom. Och att ingen är mer värd än någon annan liksom. Så det är mer det. Det tycker jag är väldigt viktigt. Har ni partners? Ja, jag har det. Jag är gift. Du är gift? Jag har... Nej, faktiskt inte. Du är singel? Jag är singel. Mm. Du var nära för sig dig. Jag får försiktig med vad jag säger. Vad bråkar ni hemma om då? Oj, ja, vad bråkar vi inte om? Nej, men vi bråkar väl liksom... ja, men det är allt ifrån så små grejer som... alltså att man tjafsar om... Att någon glömmer disk på ett visst sätt hela tiden. Alltså så här tråkbråk om att liksom, måste du alltid lämna alla köksluckor öppna när du går ut? Eller liksom, kan du aldrig mer, alltså sånt där tråkbråk kan man väl säga. Men sen vi lever ju i bonusfamilj också. Så vi har ju såna liksom, jag vet inte om vi bråkar, men vi har liksom diskussioner om kring bonusfamiljenlivet då, hur liksom vad vi tänker, att vi kanske har olika uppfattningar kring barnuppfostran eftersom, och att vi liksom inte har några gemensamma barn, så kanske vi tycker olika liksom om de sakerna, så att det är ja,
Jo, en sak som vi bråkar jävligt mycket om, det är faktiskt vem som ska gå ut med hunden. Ja, just det. Ja. Ingen vill gå ut med hunden. Nej. Och vems idé det var som skaffar den. Ja, just det. Ja, nej, men hemma, det jag upplever då, alltså vad mina föräldrar bråkar om, det är väl det närmaste jag har att gå på. Liksom. Det är mest så här, från min point of view, liksom. Det är så här små ilandsproblem. Ja, men kan inte du plocka ihop disken idag? Nej, men jag gjorde det igår. Men fan, blablabla, blablabla. Alltså blir det liksom... Någon vardagsmög. Ja, precis. Vardagschattet liksom. Det är mest sånt liksom. Vad bråkar du och dina föräldrar mest om då? Vi brukar inte bråka så mycket. Det är mest så här, det är mest faktiskt jag och min lillebror som kanske börjar kivas. Och då är det återigen om så här, vem som ska få spela typ. Eller så här, det brukar ofta komma upp. Men så här, vem som ska få bestämma film? För vi kollar på väldigt mycket film. Det har vi liksom också. Ja. Men då är det hela familjen precis. Så ska alla enas om det. Och sen liksom, ja. Så är det någon som inte är on board liksom. Men sen kommer min lillebrorsa in igen efter typ en halvtimme. Och bara, okej, det är en chans. Alltså det är så här såna små, så här, dumma. Bara, det borde inte bli ett bråk egentligen liksom. Vad gör du när du inte är skådespelare? Nej, inte skådespelare. Ja, men då, det är ju tråkigt, men det är väldigt mycket skola. Det är det ju, för jag går ju tvåan, så det var ju ett rejält uppstepp från ettan, så nu är det mycket skola. Jag spelar fotboll väldigt mycket, det har jag gjort sedan jag var liten. Tycker fortfarande det är kul. Jag kommer hålla på med det så länge jag kan. Och sen så tycker jag om väldigt mycket att vara med mina kompisar. Det är softa med kompisar och sånt, så det är lite de där vanligt tonåriga saker liksom. Spela FIFA. Vad har du för planer framöver? Vill du fortsätta skådespela eller tänker du att du ska ge dig ut och resa när du tar studenten? Eller vad? Jag ska faktiskt göra båda, tänker jag faktiskt. Alltså för jag vill ju fortsätta skådespela och jag vill utvecklas som skådespelare. Och jag vill ju liksom, alltså målet är ju att klara det så stort som möjligt. Alltså komma internationellt liksom. Och då har jag tänkt på att gå någon skådespelardrama, så här, teaterskola i England. Så jag tänker resa dit och sen så gå på någon skola där. Det är ju målet.